Hallå på er, det är jag som är Janko. Ja, och det är jag som är Daniel. Ja, tillsammans är vi Daniel och Janko. Live. Ja, och han är längre än mig. Det ja, syns. Ja. Vi kommer till barnens kalasdag. Ja, vart då? Jönköping va? Ja, Jönköping. Ja, första maj. Första maj, det var just det vi skulle ha in. Jättebra. Första maj, vad skönt att du duckar här så att jag syns i bild också. Det känns mycket bättre. Det gör så. Det. Gud vad jag känns lång. Så, och om ni vill ha mer information då kring vad som händer den här dagen, första maj i Jönköping, så är det alltså a6center.se. Ja. In där. Ja, så ser ni allting. Men du Daniel, det snöar ute. Ja, jag vet, det är jättejobbigt. Jag följer ut i bilen. Ja, vad snällt. Kom då.